Jag heter Alexander Volodarski. Jag är arkitekt. Jag har ett förflutet på stadsbyggnadskontoret där jag har jobbat i över 4 decennier från slutet av 60-talet fram till nu för 2 år sedan. Det led som en skämt. Alltså jag trodde inte det var sant. Jag trodde det var 1 april. Jag trodde inte att det var möjligt att riva ett hus som har fått stå på sin plats endast i 35 år. Att den tiden var förbi där fastighetsägare fick bestämma ensam. Och att kommunen hade förståelse för deras slags attityd när ett fackföreningsägt bolag kommer med påstående och blir betrodd av de högsta instanserna i stadshuset. Att man verkligen tror på sagor som berättas mitt i Stockholm. I en stad som har upplevt såna stora förändringar under efterkrigstiden då man rev skoningslöst. Och jag förstår inte hur staden tänker alltså här. Eller har staden slutat tänka? Hyresgästerna på Torsken i kvarteret Sabbatsberg 22 har under flera år klagat på underhållet i fastigheten men blivit negligerade av AFA Fastigheter. När hyresgästerna påtvingade AFA Fastigheter att ta sitt ansvar att ta hand om huset så fick vi som svar att huset skulle renoveras. Men AFA Fastigheter fick ett uppdrag av AFA Försäkringar på att hitta den mest lönsamma lösningen, alltså förvalta pengar. Och därför, så utan hyresgästernas vetskap, så lämnade AFA Fastigheter in ritningar till stadsbyggnadskontoret för att driva kvarteret Sabbatsberg 22 och bygga ett hus som var mer än dubbelt så stort, där det var tänkt att sälja bostadsrätter, och att hyrorna till de som får flytta tillbaka har nybyggnadspriser och därför blir det ungefär dubbla hyrorna från idag. Det gör att väldigt många på Torsken är tvungna att flytta från sina hem, förlora sin trygghet. En trygghet som AFA Försäkringar försöker bygga sitt varumärke kring, men i verkligheten så är det inte värt någonting. Jag heter Ulla Sommerving och jag bor på Torsgränd och har bott här i 33 år med mina 4 barn. Vi flyttade in 1980. Det finns inga jordiska ord som kan beskriva hur jag kände faktiskt. Det var fruktansvärt. En chock. Utom all beskrivning kan jag tala om. Som kom som en bomb ner här på Torsgränd. Ja, de anser ju att AFA Förvaltning är en ansvarsfull ägare. Och det tycker jag inte att de är, inte det minsta. Man gör inte så här mot hyresgäster i ett bostadsområde. Att meddela dem en sådan fruktansvärt budskap som kom till oss här på Torsgränd. Helt utan förvarning. Och även, de har ju haft den här planen färdig för länge sedan, förutom vår vetskap, och det är ju nog helt oacceptabelt. Jag hade ju tänkt att få bo kvar här på Torsgränd så länge jag lever. Ja, men det är tydligen, det kommer ju inte ske så. Vi har ju lagt fram förslag till AFA Förvaltning om olika andra lösningar på det här nu och försöka motsätta oss deras rivningsplaner, men det är ju klappat och klart redan tydligen. För detaljplanen har ju varit färdig väldigt länge sedan. Jag hade ju inte den minsta vetskap om det. Ja, de gör ju det bara. De ska ju tydligen bygga nytt här nere då. Även bostadsrätter här då. Det är bara att riva ner och låta oss flytta ut och så bygga nytt. Då liksom. Det finns ju ingen hjärta och tanke och ingen empati. Som hyresgäst har man ju rätt att byta sin bostad själv och inte då bli ansatt av den här fruktansvärda det här budskapet och att de ska riva fastighet, att vi ska evakueras då helt plötsligt allihop härifrån.
staten nu. De har ju tagit bort våra rättigheter. Har inte vi rätt att få välja vilken bostad vi vill ha om vi vill flytta härifrån? Nej, vi sitter ju fast här nu. Ja, jag heter Kjell Andersson och specialist i arbets- och miljömedicin. Jag har jobbat här på arbets- och miljömedicinkliniken i väldigt många år. Och då framförallt med innemiljöfrågor. Att riva husen i dalen var aldrig under diskussion, utan man sökte hitta olika lösningar. Till exempel då att hacka spacklet eller att man skulle lägga in spärrskikt eller ventilerade golv. Ska man försöka värdera betydelsen av det här kasinaltiga flytspackleproblemen, så är det första man bör göra det att fråga de som är berörda. Man frågar hur de upplever inne i miljön och man frågar om de upplever symptom. Detta ska alltid göras först innan man börjar med avancerade tekniska mätningar. Att plötsligt hyrorna dubbleras i centrala Stockholm. Jag menar, detta är en ny faktor som tillkommer som inte fanns förut på samma sätt. Och som kan naturligtvis påverka hela aktiviteterna där då. Så är det ju. Jag heter Anders Aldén och har bott på Torsgren i drygt 24 år. Har trivs jättebra. Barn har också trivs bra här och det har aldrig varit något problem. Sista 2-3 åren har vi först haft ett fuktproblem i taket på övervåningen. Vi bor högst upp. Och det målar de bara över när vi sa till att vi hade problem. Och sen har vi i 11 månader försökt fått dem att åtgärda vårat duschrum på övervåningen. Och det har inte, de har inte reagerat överhuvudtaget, ända till min fru hotade att gå till miljöförvaltningen. Då kom de dagen efter och sen hände ingenting och så tog det 2 månader till. Och vid fuktskadorna som vi hade i vårt duschrum så var det ju svart mögel i taket som var alltså 3-4 meter kvadratmeter stora. Och alla vet att det är väldigt hälsofarligt att ha mögel. Och ändå så lät AFA det här vänta i nästan ett år innan de gjorde någonting åt det. Och jag tycker det är oerhört konstigt av en seriös fastighetsägare att man inte tar tag i sådana saker. Vi har ju barn och allting och vi fick vara i den här miljön i nästan ett år. Och vi fick hota innan de överhuvudtaget gjorde något. Och nu kan jag inte flytta. För att det finns ingenting att byta med. Och alla bytesobjekt som jag har tittat på så kan bara få ett temporärt avtal med AFA om man bor här. Så att det är ingen som vill byta. Så jag sitter fast. Kan inte flytta ifrån. Oerhört frustrerande och man känner sig som en fånge i sin egen lägenhet. Jag heter Dimitri Claesson. Jag är 27 år gammal och jag växte upp på Torsgränd, bodde där tills jag var 20 år. Att ha varit barn på Torsgränd, det var fantastiskt bra. Mina föräldrar, om man jämför med hur mina kompisars föräldrar upplevde det, så tror jag att de kände sig trygga på Torsgränd för att det var ett tryggt samhälle, eller det var tryggt. Och vi kunde få leka ute och spela boll eller cykla. Och för att området var så stort så behövde de inte vara oroliga för att vi skulle springa därifrån, utan vi hade allt vi behövde på gården. Och om man då hör historier från mina kompisars föräldrar, så var det så att de hade ju gata precis utanför sitt hus, så att där var det mer oroligt och hålltider och annat, men redan när vi var väldigt små så fick vi frihet att leka ute. Det finns 2 dagis där och det ena är lite nyare. Jag gick på det som har funnits där väldigt länge. Så jag gick på dagiset på Torsgränd, vilket också var jättebra om man bodde där då. Att det var nära, föräldrarna kunde lämna snabbt, åka till sina jobb, de kunde hämta. Så att ha dagis och förskolor så nära har varit guld. Och det vet jag att det är än idag för de som har barn där. Situationen nu tycker jag är väldigt sorglig i och med det att de pratar om att riva de här husen. Som ska hålla i väldigt många fler år än 30 år. Dels är det synd på de boende som inte kommer få bo där de vill bo. Men sen så tänker jag ju också på barnen och förskolorna som ligger där nu. Att ska man då placera om barnen i en förskola som de inte känner till, och det blir en osäker miljö, de måste träffa ny personal.
Jag tror att det är väldigt negativt, det som håller på att hända just nu. Man kan spekulera väldigt mycket i vad rivningsorsaken kan bero på. Om det är fakta eller om det faktiskt är en vinning för byggbolaget att få bygga nya hus och sälja ut dem dyrt eller hyra ut dem dyrare. Jag tror väl mer att det är så att någon ser en egen vinning i det här och kan göra stålar på det här. Och det drabbar tyvärr de som bor på Torsgränd, för att många kommer inte ha råd att bo kvar. AFA har ju inte alltid haft hand om skötseln av husen och så, utan det har ju legat på andra entreprenad förut. Och det har varit i stort sett fläckfritt, det har inte varit någonting att klaga på. De har skött gården väldigt bra, de har, så fort man har haft något problem i lägenheten så har det fixats. Så fort AFA tog över så sänkte standarden otroligt mycket. Behövde någonting fixas i lägenheten så fick du vänta väldigt länge. De tar inte hand om gården, de tar inte hand om våra gemensamma utrymmen. Och jag tycker att AFA verkligen borde ta sig en ordentlig funderare på vad de håller på med. När jag hörde att de planerar att alternativt driva Torsgränd så blev jag väldigt, väldigt upprörd. Min pappa bor kvar där. Och han närmar sig sin pension. Och om de river Torsgränd så är inte jag säker på att min far kommer kunna flytta någonstans där han vill. Eller bo kvar på Torsgränd, men då kommer man förmodligen inte ha råd. Och att bli ledsen, det är en underdrift, men jag blir jävligt förbannad. För att jag vill kunna se min far få sin pension, en värdig pension, och kunna bo där han älskar att bo, det vill säga på Torsgränd, där han har bott hela, ja, sen jag föddes. Jag heter Staffan Edelsson och jag har bott på Torsgränd 25 sedan oktober 1985, alltså i 28 år nu, ganska snart. Ja, om man ska ta rivningsalternativet först, då ser det ju alldeles förskräckligt, dels för oss som bor här och sen överhuvudtaget i ett vidare perspektiv. Alltså att riva ett så pass nytt hus som det här och så pass fint område som det här till förmån för då en oerhörd förtätning och vad ska jag säga, kvartifiering av stan. Alltså. Ja, nej, det var ju inte det jag hade tänkt, men jag är i alla fall 63 år och 28 år hade väl tänkt kunna bo här, om inte livet ut, i alla fall tills jag frivilligt flyttar och inte bli utkastad. Som man får säga att det här handlar om. Och ja, nu verkar det som det har materialiserats och så att det helt enkelt gäller att förtäta här för att få göra en bättre vinst. Helt enkelt. Från 144 lägenheter till över 300. Det säger sig självt att det är ju gefundenes fressen för hyresvärden. Men då ska man ju också se till att det blir ju helt enkelt en förfulning av stan. Och en förtätning, en sämre boendekvalitet i de nya husen. Och det har jag ju inga som helst tankar på att flytta tillbaka till det nybyggda om det skulle vara så. Va? Av många skäl, dels naturligtvis av hyror och sånt, men även i ett sånt område, då kan man ju i stort sett bo i vilken stengata som helst. För alla de kvaliteter som finns här i området försvinner ju definitivt. Jag heter Per Lövgren. Jag har bott här i 7-8 år här i huset. Jag har en bakgrund från byggbranschen och har jobbat med inomhusmiljöfrågor, materialvalsfrågor och hållbarhetsfrågor egentligen alla år inom byggsektorn. För det första så innebär ju det här att man, om man ska riva huset, så är det en ganska lång process som innebär ganska många år när man får tillåtelse att riva. Både med detaljplanärende och rivningslov och bygglov. Och det här innebär ju att vi som bor här och de barn som finns i de daghem som i huset här ska ändå få vistas här i huset under de här åren. Om det nu är så hälsoskadligt som fastighetsägaren påstår så är det väldigt märkligt. En annan sak som också är väldigt konstig är att man faktiskt har sagt att man känt till det här problemet sedan man köpte fastigheten för 14 år sedan och man har aldrig nämnt överhuvudtaget någonting om det här. Så det är väldigt märkligt kan vi tycka.
Ett tredje sak som är väldigt konstigt är att upplevelsen för alla oss som bor här är att de problem som vi har haft, om det kan vara inomhusmiljöproblem, det kan vara ventilationsproblem, temperatur, låg temperatur, för kallt och vad det nu kan vara för någonting, så upplever att man inte fått någon respons. Det har varit väldigt motvilligt man har hanterat alla de problem som har funnits. Och det här blir ju väldigt konstigt då, att man plötsligt nu vill riva huset. Gå från att man inte vill göra någonting till att man faktiskt ska göra väldigt drastiska åtgärder. Jag har ett bra exempel själv med min familj där man faktiskt gjorde en provtagning under parketten. Man bröt upp ett sånt här stort hål i parketten och det där hålet fick stå öppet i 3 år. Till slut tröttnade vi familjen på att det skulle vara ett öppet hål där och anmälde dem till miljöförvaltningen. Och först då så åtgärdade man och återställde parketten. Även fast man då hade anmält till miljöförvaltningen så vill man inte ge information till dem heller. Så det slutade med att de faktiskt fick ett föreläggande från staden. Vilket är ganska grovt, har gått ganska långt då innan man liksom gav den informationen som man ville ha. Först därefter fick vi information om vad proven faktiskt sa. Så allt det här visar ju på att budskapet rimmar ganska illa. Fakta säger, och med de tekniska experter vi har pratat med, så säger att att den här typen av problem som finns i den här fastigheten för det första inte är så ovanliga från hus från den här tidseran i Sverige och att det finns väldigt beprövade och vedertagna metoder för att hantera det här. Det krävs punktvisa renoveringsinsatser för att hantera det här. Men det här har man liksom inte hörsammat från fastighetsägarens sida. Man lyssnar inte på det här, så slutsatsen man drar är att man har en annan agenda. Man vill inte agera eller följa de råd som experterna ger. Utan man har ett spår i sikte och det är att riva huset. Man vill tredubbla exploateringsgraden. Och sen så vill man bygga bostadsrätter kombinerat med hyresrätter. Och hyresrätterna så blir det då dubbla nybyggnadshyror. Vilket slutsatsen av det förstår ju alla att det blir en väldigt god affär för fastighetsägaren. Och det är det som uppenbarligen driver fastighetsägaren på det här spåret. Att man vill tjäna pengar som går ut över oss boende, det går ut över de kulturvärden som finns här och alla de andra aspekter som går förlorade om man river huset. Och vi som är boende tycker ju att det är väldigt märkligt att då ägarna till AFA sjukförsäkringar med LO och Seco i spetsen tillåter företaget att agera så här oansvarigt, omoraliskt och miljömässigt och socialt tvivelaktigt i våra ögon. De framstår snarare som den värsta svartlistade fastighetsägaren på marknaden i sitt agerande. Alltså det som är det stora problemet är kanske större än bara den här fastigheten egentligen. Det är att om man får genomdriva det här ärendet och faktiskt riva huset så riskerar det här att verkligen bli praxis och bli någonting som kan bli ett vanligt förekommande fenomen. Att man faktiskt väljer att riva hus istället för att åtgärder via renovering. Och då kan man ju som fastighetsägare på ganska lösa beslutsgrunder hitta på att ett problem med ett hus och låta riva det och på så sätt faktiskt tjäna bättre pengar. Och det vore ju en väldigt olycklig utveckling. Det finns många vägar in i detta kvarters inre. Smäckra trappor eller portiker med utsmyckning av klinker. Men vilken av dem man än tar så blir man helt besegrad när man kommer in på den uppbyggda terrassen mellan husen. Här finns både intensitet och stillhet i rumsupplevelsen. Kvarterets planform ger förtätade fondperspektiv med en gracil balkongarkitektur vars ljusa lätthet understryks av de lugna släta putsfasaderna. Trapphustorn och indragna takvåningar.